När jag ändå är igång och tacka så vill jag säga ett varmt tack till scoutkåren Ahlströmer som såg till att vår flagga hissades. Alingsås drill och dans under Johanna Nilssons ledning ska också ha tack. Och liksom musikkåren Kamraterna, Missionskyrkans musikkår, dirigent Alfred Frisco. Och vi kommer att få se och höra mer av dem framöver i programmet. Dagens program kommer innehålla mycket musik, dans och tal. Och vi börjar med att hälsa våra nya svenska medborgare 2011 välkomna. De kommer ifrån 14 olika länder. Rumänien, Afghanistan, Irak, Thailand, Tyskland, Irland, Kina, Island, Brasilien, Syrien, Serbien, USA, Nederländerna och Storbritannien. Får jag be Lena Lidén, barn- och ungdomssekreterare, komma fram och läsa upp era namn. De nya svenska medborgarna har jag fått äran att läsa upp deras namn. De heter Yusuf Alnis, Mena Asad, Ashman Mohammed Subai, Holger Lux Bode, James Davis, Hassanari Fendrich, Luis Herrera Arciaga, Asad Kamel Aymeke, Karar, Kati, Mito, Kamel, Holly Kina, David Kärnal, Kristin Lundgren, Adriana Araujo, Farida Nussa, Cindy Novakov, Miros Olfali, Sarad Olfali, Ibrahim Olfali, Samir Olfali, Nalin Orfali, Mark Rosenfeld, Dia Salih Hassan, Mohammed Salih, Ahmed Salih och familjen Martin Stoppelsen och Madeleine och Sebastian Birgersson. De har fått medborgarskap under förra året. Grattis till dem.